Nu har ni ryggsäck kommit perfekt till skolstarten! Finns på pandai.se. Hallå där allihopa, det är jag som är Tommy! Och det här är Hina. Yes, nu ska vi fortsätta med just Draw, mina vänner. Spelet där man ska rita saker. Vänta, vad är det som fattas på den här? Ditt huvud. Okej, jag ska rita ett huvud. Det var jätteenkelt. Pup! Vadå, räcker det? Vänta nu. Räcker det där? Det där är ju knappt ens ett huvud. Vänta nu, det där då? Ja, what? Vänta nu, måste väl göra ögon och mun? Och så kanske ska vara skelett där. Det var smart. Och så öga. Okej, vi börjar se. Ja! Okej. Så den klarar vi. Så jag tänker, nu tar jag Hina där. Okej. Alltså det här är jätteroligt. Vänta, han fryser ju mig. Jaha, han behöver en eld. Ja, är det en eld han behöver? Ja. Yumi ska rita en eld. Vadå? Okej, jag fick ju rätt färg. Men det var meningen att jag kanske ska göra så här. Är det där? Du ritar så bra, Yumi! Ja, jag vet. Okej. Jag är så bra. Kolla vad lycklig han blev. Titta, han började grilla någonting på en gång. Okej. Hina, du får stå här just nu, okej? Ja, precis. Vi har inte riktigt tid här. All right, du. Vi trycker inte på några knappar nu, Hina. Okej. Hon lägger sig där. Det är nice. Men vadå, är det här en tävling mellan oss eller? Ni skulle kunna säga det, ni får skriva i kommentarsfältet vem gjorde bäst ifrån sig, okej? Vänta nu, hon står, en stjärna va? Nej, jag kan inte rita stjärnor, Yumi! Jag vet inte hur man ritar stjärnor. Är du säker på att det är en stjärna? Kanske månen också? Clear. Vi ska se, månen är det. Den har ost i, sådär typ. Med lite ostskivor i sig. Eller ost och hår. Krasar! Det var månen jag skulle kolla på. Ja, men det var ju jag som sa det. Ja, det var det faktiskt. Det kanske är poäng till dig egentligen. Aha. Men jag fattar aldrig de jag får, fattar inte jag. Den där är solklar. Jag vet exakt hur man ska göra det där. Nej, vänta, vadå? Ska jag göra liksom en kvadrat eller? Den här var faktiskt svår, mina vänner. Men nej, det är sådär, och ett utropstecken kanske. Eller, Nej, alltså jag fattar inte. Vi gör så här, vi trycker på hint där nere. Det måste vi ha. Står jag till en triangel? Okej, prova att rita exakt en sån här triangel nu. Och jag ritar exakt den. Yay! Det här fattar jag inte. Vänta, jag får göra en gång till bara för att... Då ska vi se, mina vänner, vad är det här för någonting? Vänta nu. Det här är en person som är trött och sitter framför datorn. Och vet vad man vill ha när man är trött? Uh-huh. Det funkar inte för mig dock. Men man vill ha en kopp kaffe. Ah, smart! Så det här är en kaffekopp. Och så ryker det där ur den. Tror du att det är rätt? Nej, det var fel, Jumma! Ska han ha glasögon då? Det är kanske det. Han blir trött av att sitta. Är det datorn utan glasögon? Nej, det var det inte heller, mina vänner. Skojar du med mig? En robot. Bam, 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 bam. Hörde ni vad det var? Det var Among Us. Han behöver Among Us-monstret bredvid sig så han blir pigg. Skojar du med mig? Men då gör en hatt på honom. En hatt, han blir jätteglad över en hatt. Okej, där har vi världens snyggaste. Det står ju kaffekopp där. Okej, jag måste rita kaffekopp. Okej, det var så stor, fet, fläskig kaffekopp, mina vänner. Så där ska du se det. Det klassiska. What? Okej, det var det. Det där såg inte ut som en kaffekopp, om jag ska vara ärlig. Nej, du minns så mycket bättre. Åh nej, det är någon som saknar en fot. Så vi kanske helst ska rita en fot. Du, hade du helst vilja ha en fot som saknas eller en hand som saknas? Svårt. Boom. Det var glad personen blev. Du har inte världens snyggaste dock. Okej, nu är det din tur, Yumi. Jag ser precis. Han ska skriva in sitt lösenord här. Så han ska logga in på YouTube så han kan se Tomis fantastiska YouTube-videos. Eller mina fantastiska YouTube-videos. Ja, och då behöver han ett tangentbord för att kunna skriva, mina vänner. Ja! Det är så coolt! Bra jobbat! Okej. Nästa. Det är en kapten, va? Ser du så? Ett flygplan. Det är ett flygplan, mina vänner. Och han håller på och han måste skjuta ut sig själv. Han håller på att krascha rakt ner i vattnet, Yumi. Men det finns ingen knapp. Nej, jag måste göra en stor, fet, röd knapp. Boom. Perfekt! Då kan han komma ut. Vilken tur. Kolla hans hårstrån på huvudet. Någon som inte är glad. Nej, jag vet varför. Jag vet varför. Han sitter på en hamburgerrestaurang, mina vänner. Han har pommes bredvid sig, eller hur, Yumi? Vad är det som fattas då? Hamburgare. Du kan det här. Okej, kan jag få rita hamburgare? Ja. För du är så dålig på att rita hamburgare. Okej, det där räckte. Jag skulle bara, det där är bara locket. Det där är fotbollsmålvakt. Jag fattar inte. Det här är jättefrustrerande. Okej, vi ska testa överallt. Ritade inte jag där? Nu är det Yumis tur igen, mina vänner. Kom ihåg, skriv ner i kommentarsfältet eller tumme upp på den här videon ifall du tycker att Tommy är den bästa. Jag är den bästa. Jag gör ju bästa. Den är ju ledsen för att den inte har fått en blomma. Det var inte rätt.
Nu måste den vara rätt. Yay! Det där var en ful blomma. Det är en svart blomma. Finns det svarta blommor? Tror inte det. Mm. Vet du det? Ja, skriv ner i kommentarsfältet i så fall. Let us know. Jag vet inte i alla fall. Okej. Okay. Åh, vi ska hitta spindel va? Ja, okej. Okay. Jag tror att du inte hatar spindlar, mina vänner. Okej, okay. Vänta nu. Hur många ben har en spindel? Åh, sex. Yes. Jag har du sex ben? Inte åtta? Tydligen, jag trodde de hade åtta. Jag vet inte. Den är flygande, den är lite kompanjare. Äckligt. Åh. Ja, den är ledsen för den har ingen hatt. Det är en hatt de behöver. Jag visste faktiskt inte att snögubbar kunde gråta. Det var en ny grej för mig. Ja, titta stackaren. Vad är det här för någonting? Hallå, är det någon som gråter? Nej, det är någon som droppar. Okay. Den här är jättekonstig. Åh, för att det inte ska droppa på marken. Kanske ska du rita en hink där. Kolla hinken, mina vänner. Boom! Det där är för hinken. Ja, jag hinken. Behöver ju ha ett handtag över hela. Sådär. Så, what? Vänta, en större hink. En större hink. Vi vill ha större hinkar här. Men man ser inte att det är en hink. Du kanske behöver göra typ sådär. Om kanske. Det där blir rätt... Jag sa ju det var ingen öppning på hinken. Jag säger upp mig, jag slutar bli. Okej, jag kommer faktiskt börja och spela in YouTube-videos på Thomas kanal också. Och Hina är min... vad gör du? Sluta, det är jag och Hina som äger den här kanalen nu. Sluta. Nu ska vi se här. Vad ska vi ha här? Här verkar vara en byggarbetare och jag tror faktiskt att det är så att byggarbetaren behöver ha en hjälm. Jag heter Yumi! Och jag är jätteduktig på att rita. Ha ha ha. Du är bäst på att rita. Säg åt honom allihopa. Hörrni, säg åt honom. Jag går ju bara upp i level här för hans skull. Jag bryr mig inte. Ouch. Så, alltså jag ritar och ritar som bara attans Tom. Gör du det? Ja. Skojar du med mig? Hallå där. Det går så bra, ska du veta. Ah, jag fattar. Vet ni, det här glasögat ska vara trekantigt. För han har ett trekantigt öga. Det var smart, Johan. Ja. Vi är nu på level 60. Det går ganska bra det här. Alltså, jag gick upp. Jag gjorde så många rätt när du höll på att larva det här omkring. Då ska jag göra lika många rätt nu, mina vänner. Vänta nu, vad är det här? Han är frågetecken, han är arg, han är sur, han håller ett glas med vatten. Det här är en fransman. Mm-hmm. Utan mun. Nej. Vänta nu, det är något grönt. Det är något grönt man ska göra. Okej, en gurka. Han gillar gurka. Jag tänker så här, en baguette. Det är en fransman. Men så här, mina vänner, jag tycker vi gör så här att ni skriver i kommentarsfältet vad är det vi ska rita här? Så kanske vi fortsätter med det här spelet i en video om någon vecka eller några dagar. Vem vet? Ja, hjälp oss i kommentarsfältet. Ja. Ha det bra! Hej då! Hej då! Nu sticker vi ner här. Okay. Hej då! Okej, just det. Nej, fel håll. Har de dragit nu? Jag tror det. Har de det? Okej, vi spelar vidare. Ingen får veta något.